lekens lockande man. Och även om jag kände att någon så kände jag någon. Och när vi träffades så darrade jag så smått. För hon var en han, ingen kvinna utan man. Inte tjej som hon sagt, och där så bröts vår vänskap. Att kanske vi förför fick nu en annan innebörd. Har ni sett så lätt det kan bli snett med internet, med internet. Det var kväll på krogen nu i min hand. Mina vänner sa sånt ibland. Men ge inte upp, snart träffar du en tjej. Se, hon är där borta. Hon står och spanar in dig. Så dansar vi så nära hennes huvud var så kul. Men i sista dansen tappar hon sin peruk. Utan man, ingen flickvän som hos bort. Och nu så garmar hon så rått. Att kanske bli förför fick nu en annan innebörd. Lura upp mig med flit att bjuda upp en transvestit. Hon var en han, ingen kvinna utan man. En flört med resultat att jag blev mera desperat. Att kanske bli förför fick nu en annan innebörd. Såg en chans till